Hej och välkomna till detta pilotavsnitt i mitt lilla filmprojekt. På grund av lite teknikstrul med ljudet så kunde vi inte använda oss av det material vi spelade in för introduktion och outro. Så därför sitter vi nu i mitt vardagsrum. På grund av lite olika skäl så sitter jag här själv. Men vi har en A2 här som får symbolisera Tommie Bäcke. Och Viktor, han får vara en björn. Med mig i det här första avsnittet är just Viktor Enfjord. Han är klubbkamrat med mig i Husen Discgolf och han är precis som Tommie Bäcke, som tyvärr är från Umeå, också teamkamrat med mig i Prodigy Disc Street Team Sverige. Det här projektet är tänkt utifrån min sida att behöva discgolf, inte bara rent kanske backhand clinics eller forehand clinics, utan även andra aspekter som kost, komplementerande träning, mental träning. Det som för mig är elitidrott. I detta första avsnitt så kommer vi att gå igenom backhand i basics. Inte så mycket djupgående teorier, något som ligger mig varmt om hjärtat, utan ren och skär grund. Så nu hoppar vi bakåt lite i tiden och till Örnsköldsviks tennisklubb, där jag tillsammans med Tommie Bäcke och Viktor Enfjord ska försöka på ett pedagogiskt sätt gå igenom backhand. Ja, backhand som sagt var, och vi ska börja från grunden, och det vi hör från många, det är just lång och rak reachback. Och då, om vi ställer oss här, vad är en lång och rak reachback? Power pocket. Neutrala höfter, neutral fotställning. Hur långt bak kan jag sträcka bak mig nu utan att rotera? Här är det stopp. Vad gör vi åt det? Lång och rak reachback. Handlar om att sträcka sig så långt bak som möjligt. Det här är ju en lång och rak reachback. Men det är ju inte kanske riktigt optimalt. Vad kan vi göra mer? Jobba med axlarna, jobba med höfterna, jobba med fotpositionen. När vi får höra mycket gäller vad vi gör med armen, det är att vi ska gå förbi armen när vi tar ansatsen. Ja, om jag går förbi armen, farlig ansats, jag går förbi min arm. Kändes lite konstigt. Nu ska bara från grunden. Min fotposition, neutral, ta ut en höftbredd, en och en halv höftbredd. Sen kommer jag också bredda ut den till en axelvidd. Härifrån, min power pocket, sträcker ut armen så långt det går. Här behöver jag inte göra något mer med min arm. Här kan jag vrida axeln. Och så fäller jag in höften. Då har vi en lång och rak reachback. Här är det stopp. Är vi nöjda här? Om jag vrider tillbaka min vänstra fot i en höger backhand. Cirka 40-45 grader. Och jag vinklar fram min högra fot. 10-15 grader. Då ger jag mig själv möjligheten att vrida över höften ännu mer. Så från min neutrala power pocket, stärker ut armen, vrider över höft och axel. Här har vi ungefär 90 graders vinkel i axel. Höften, 45 grader. Här har vi en lång och rak reachback. Här gör jag med min vänster hand. Följer med. Här har vi min långa raka reachback. Höften gör jobbet. Blicken följer med. Jag kan inte göra det.
Min arm ska göra så lite som möjligt. Vanligast är att man sträcker ut armen. Ju mer jag jobbar med min arm, desto mer utrymme ger mig för att det ska bli fel. Wobbel, oevent släpp, jag bara vinglar och fara. Power pocket, sträck ut, låt höften göra resten. Armen kommer bara följa med. Här har vi min reachback. Jag gör alltså inte göra någonting med min arm, för min arm är klar. Här, utsträckt, vid över höft, klar. Blicken, ska den vara någonstans? Där följer ju höften. Det är lätt att man följer disken. Blicken följer höften. Då ger man själv utrymme med hakan för att komma i på plats med axeln. Samma rörelse i stort sett. Vi jobbar härifrån då. Stilla stående. Vinkla bakfötterna. Vinkla fram, vinkla bak. Ge själv svängutrymme för höften. Handen. Nu avtalar man en disk. Fast. Ner med handleden. Sträck ut. Höften gör resten. Var med. Och då. Var med. Och då. Och därifrån fullföljer vi hela rörelsen. När det kommer till att hitta rotationen och kraften i höften, så er som har lyssnat på Kedjeuts podcast där jag är med, biomekanik, så pratar jag då om kraft och acceleration. Och det handlar då om att jag ska flytta mig i en ansats. Och det ska man då lägga på angular momentum. Och vad är det? Det här är angular momentum. Jag gör mig stor och lång. Och sen kommer jag gå in i loss av angular momentum. Där jag kommer göra mig liten. Detta för att öka rotationshastigheten. Är det någon som känner igen den här rörelsen? Då kanske det bara liknas någonting vid Eric Oakley. Och så drar vi in den. Och så svinger. Det här vi har rotation. Och så ska man kombinera det här i kraft, rotation. Det vill säga full ansats. Angular momentum. Och så drar vi ihop oss. Så är det inte. Ja. Då står jag med Viktor. Hans tur. Ska vi se hur mycket du har lärt dig. Om du positionerar ut dig som du tycker är bekvämt i en standstill. Ungefär halvrotstånd skulle jag säga. Ja. 40-45 grader i bak i foten. 10-15 grader vinklar fram den lite grann så. Känns det. Jo, det känns lite annorlunda. Att man ändå får ut tårna. Ja. Och det här med tåvinkeln på höger foten, det kan man väl lägga in som en liten brasklapp i att det här är till för att vi ska kunna öppna upp höften lättare. Och i tennisen, när man spelar backen, så kan man till och med se dem som vinklar ut en 20-30 grader. Men ju bättre vi blir på det här med höfterna, desto mer till 90 grader kommer vi att jobba oss emot. En av nackdelarna måste tänka på det här också när vi får till den här tekniken. Och det här vet både Tommy och Viktor och jag att en ganska vanlig skada bland diskgolfare nu, det är knäskador. Att när vi bara får 90 grader i tårna här, och vi bara vinklar in höften. Vridet här nu när Viktor kommer att smälla ut sin höft. Om du sakta roterar ut höften utan att rotera foten. Där. Här har vi en ganska enorm stressbelastning på knät. Fastnar vi här? Ja, det kan gå ganska illa. Så om du bara visar den där höftrörelsen igen utan, så låser jag fast foten. Lite snabbare bara, och så snäpper du ut höften. Viktor, du vill jag lite gärna rotera på den här foten. Mm.
Så om du visar rörelsen igen och så får du rotera foten. Det är dit vi vill komma. Men för göra det här lite lättare för till exempel oss som är intermediate eller kanske till och med nybörjare, så vinklar vi ut foten lite grann. Om du då gör samma höftrörelse igen när jag låser fast din fot, hur känns det då? Mycket bättre. Inte alls samma belastning på knät. Nej, det är inte samma belastning på kroppen och knät. Så därför gör vi det lite lättare för oss. Då skulle vi vinkla fram det som i tennis och så skulle vi få göra samma sak igen. Ja, det blir... Så blir det en helt annan sak. Ja. Men vi måste ju förstås då hitta en jämn balans till där vi kan aktivera höft och fortfarande ha en ganska bra position. Så Viktor, power pocket. Hand, disk och mage. Precis. Om du nu bara sträcker ut armen så långt du kan utan att vrida kroppen. Ta armen, så. Nu roterar vi höften. Roterar vi väldigt mycket överkropp. Just, bara höft. Höft följer med. Hur känns det där? Stelt. Stelt. Och vi jobbar lite grann med höften. Så. Hur lång reachback behöver du? Är den för lång eller för en kort där tycker du? Om du roterar in höften allt du kan. Där. Nej, jag tycker den är bra. Det är en ganska lång reachback, eller hur? Behövs den längre? Känns det bättre? Här har vi en lång reachback. Känns det bättre? Nej. Nej. Utan varför då? Jo, för att hjälpa att du får Victor tippa sig framåt. Utan vi vill ha en neutral tyngdpunkt i höften. Så, om du nu bara jobbar lite grann här utan att kasta disken, liksom bara jobba in så att du får känna svajet där och blicken in i power pocket. När du vill så får du prova att kasta, Victor. Känns det där? Annorlunda, men det är ju ett annat vrid i höften. Ett annat vrid i höften. Till det bättre, till det sämre. Till det bättre faktiskt, det är mycket bättre. Vi provar igen. Känn bara känslan och när du känner att du är redo och kasta den. Någonting du skulle vilja följa med mig nu? Ja, benet. Sådär. Ja, bättre. I och med fall och prov. Så att man får ut allting hela vägen. Och vad är det som ska följa blicken? Ja, vad heter det? Vänster hand. Precis. Ja, känns det där? Jo, bättre. Det känns som att jag får med hela kroppen genom hela rörelsen. Det är ju en hel kroppsrörelse, sen ska man bara få tajma det där så ja, att vissa saker synkroniserar. Ja, då ska vi se om Tommie Bäcke kan lära sig kasta backhand. Tveksamt. Vi ska börja metodiskt och egentligen börja med att positionera ut honom från stillastående. Och så ska han få göra några kast och sen ska vi se om vi kan bygga på det eftersom. Så, ställ dig i en position som du tycker är bekväm för dig i stillastående. Kommer jag egentligen bara att positionera ut Tommie här. Bak i foten. Vinkla bak den 45 grader ungefär. Och så vinklar vi fram den 10 grader. Det är lite för lite, lite mer. Så flyttar vi bak den en halv deci. Så. Tack. Och så lägger vi, vill jag att Tommie nu lägger ungefär en 70-30 tyngdpunkt på bak i benet. Jäklar obehagligt. Det nu Tommie ska hitta är det att kunna vinkla sin höft. Och då ska vi se om man kan göra det. Nu kommer jag ta lite grann på dig Tommie och se om du kommer få in din höft här. Höften. Om du bara gungar fram tillbaka där. Behöver inte göra så mycket med axeln. Behöver inte göra så mycket med axeln utan det är höften som gör allting. Där. Nu. Känns det där? Som en
en kväll i Spanien. Det här är det vi vill ha i discgolfen. Det är höften, mjuk höft. Mjuk höft. Det här är gummibandsprincipen. Och det är ungefär lite grann som att vrida upp en klocka. Och därför jag brukar visa mig den här. Man har en stor cirkel, då vrider vi upp klockan. Och sen, bam, ska den ut som en fjäder. Så när Tommie nog hittar det där, behöver jag egentligen hitta din power pocket med disken. Där. Vi börjar med neutralt läge. Disken i power pocket. Sträcker ut armen så långt bak det går. Utan att vrida kroppen. Där. Tommie har lite problem med en viss rundning i kroppen, så nu ska vi få honom att dra en rak reach back. Höften kommer. Och armen behöver egentligen bara följa med. Känns det? Ja, ska det kännas så här så känns det bra. Annars är jag jäkligt på grunskan. Här. När höften börjar vrida så kommer vi in i power pocket. Det armen och axeln gör, den följer bara höften. Så när höften roterar, då åker armen med. In och ut. Tommie behöver alltså inte göra en aktiv rörelse i axel eller arm. Det vill säga att han behöver inte tänka på att han ska sträcka ut armen eller att axeln ska rotera. När höften roterar, då får ju allting med. Samma sak när vi kommer tillbaka. Tommie behöver tänka på lite grann nu. Det är att han måste spänna bålen lite grann. Vi jobbar lite grann med det där igen. Ut och in. Ut och in. Nu kommer nästa problem. Det är att Tommie måste stilla sin lilla nyfikenhet och titta fram så jättemycket när han ska kasta disken. När disken är i power pocket, då ska blicken vara i power pocket. Sen förföljer man svingen och blicken följer med. Så att nu ska vi egentligen bara låta Tommie göra ett kast härifrån. Han får känna efter lite grann, se om han hittar tajmingen i höfterna och sen ska han bara få kasta. Ja. Känns det där? Efter med överkroppen. Jag får inte till tajmingen där. Nej. Och det är det som är problemet när vi pratar tajming. Allting handlar om tajming. För varför ska man börja ta en full ansats då nyckeln är allting sitter i det vi gör nu. Det spelar ingen roll hur lång och fin och snabb och explosiv ansats du tar om du inte får till det sista steget. Och den här positionen som Tommie har nu i fötterna, det kommer han att märka sen när vi ska bygga på med X-step, att det är ganska svårt att hitta den här vinkeln. Men vi fortsätter. Det behöver egentligen bara känna att hitta höften. Det är höften som styr. Och när höften vrider, då får du axeln med. Ja, hur känns det nu då? Jag har ju ingen koll på att jag släpper disken. Ingen koll på att jag släpper disken, nej. Mm. Och det är därför vi egentligen, nu tränar vi med en disk. Det är inte det viktiga att se vart disken flyger. Det är därför vi inte har kameravinkeln åt det hållet. Det viktiga är att hitta känslan. Hittar man känslan av tajmingen, då kommer disken flyga dit man vill. Och det är likadant i tennis och golf när vi sa det här. Kolla på träffen. Likadant i golf när man svingar. Då är man här ute med blicken. Du har ingen aning vart du träffar med klubban någonstans. Och då kan bollen ha en 180 graders spridning. Det viktiga är träffen. Discgolf power pocket. Det är där vi har träffen. Här börjar man titta framåt. Och då fort jag bara tittar framåt i min rotation, då kommer jag också vrida över. Har jag då en disk i handen? Power pocket. Mage. Disk. Hand utanför. När jag flyttar fram min blick så kommer min överkropp att rotera och då kommer jag handen framför disken, det vi kallar rounding. Och då kommer jag antingen släppa den för tidigt eller för sent. Jag har ingen aning egentligen. Och här får man bara kompensera med att lutas bakåt, lutas framåt och då kommer man antingen få jättemycket hyzer eller jättemycket anhyzer. För att jag är för nyfiken. Ner med blicken. Höften styr upp. Kom ihåg tennisen. Likadant det här. Styr upp.
Så när jag släpper, släpp ut och följ med. Och då har man också den här follow-throughen. När jag släpper ut disken, då kommer follow-through och då tittar jag upp. Så min vänster hand och min blick följs åt. Tommie ska få fortsätta nöta några kast till. Där, vart är blicken någonstans? Blicken är med höften. Upp med blicken, tack, så. Och där. Det blir inte så mycket bättre än sådär. Det kändes bättre. Allting har med timing att göra, så det är en man behöver jobba med. Ja, tvåa, stabilt. Ja, känns det Tommie? Ja, man känner när timingen sitter. Känner direkt när timingen sitter? Ja, definitivt. Men det här som är det viktiga när man jobbar med just med timing och känsla, varför man jobbar med den här gummibandseffekten som vi försöker få in Tommie nu, det är att du känner när höften, armen och axeln följer med. Ja, då har vi jobbat så med standstill, nu ska vi lägga på X-step. Jag vill lite grann säga, jag tycker att man ska jobba med metodiskt. Man börjar med grunden, lär sig en standstill, hitta tajmingen i höfterna, hitta känslan i draget och få kroppen att samarbeta i de olika faserna. Nu ska vi lägga på X-steppet. Och nu kommer ett problem som jag har sett är väldigt vanligt beroende på om man kastar långt eller har lite, hur ska jag säga, under medel. Och det är vinkeln på vänster fot i X-step och efter X-step. Jag ska visa här nu så att Viktor och Tommie får se. När man körde standstill så pratade vi om att man vill ha 40-45 grader i vänster foten och 10-15 grader i femmer foten. Och det här är för att man ska kunna öka rotationsmöjligheterna i höfterna. Det de flesta missar, det är att vinkeln på vänster fot är 90 grader. Och då gör att jag stänger rotationsmöjligheterna i höfterna. Här är det stopp. Varför är det stopp? För att min fotvinkel tillåter inte mer. Här är det stopp. Vinkla ut den, så kommer jag vinkla lite till. Det här kan tyckas trivialt. Det kanske är 5, max 10 grader. Det handlar om extra rotation. Men vill vi ha ut den här kraftutväxlingen i höfterna, då gör de här 5-10 graderna extremt stor skillnad. Och när man kollar på proffs, och där får ni väldigt gärna göra, spelar ingen roll om ni kollar på tjejer och killar, det är samma sak när de gör sitt X-step, så sätter de ner X-steppet i 90 grader. Och sen spelar det ingen roll vad de gör när de sätter ut foten, för stoppet kommer tidigare. Stoppet i höfterna kommer tidigare. Kolla på de som kastar långt. Seppo Pajo, Eagle McMahon, Lesott, Drew Gibson. Så kommer ni se att när de sätter ner sitt X-step så kommer man satt ner sin fot i 40-45 grads vinkel. Så det sen när de flyttar ut sista steget har de hela rotationsmöjligheten. 5-10 grader extra, det gör mycket. Jag kollar på konståkning. Och det är sådana där 4 varv i luften. Då fanns det ett sports science-klipp för 10 år sedan på Discovery. Då frågade de så här: hur många graders skillnad är det från att klara att snurra 4 varv, en kvadruppel, än att man måste antingen hoppa ur, snurra 3 varv, eller försöka muskler kompensera. En halv grad. 43,5 grader. 43,5 grader sätter de ner skridskon i när de ska snurra. Sätter de ner en halv grad fel, 43,0 eller 44. Ja, då måste de kompensera. Så små marginaler är där, tänker vi, ja, okej, discgolf. Men nu snackar vi alltså 0,5 grader. I discgolfen snackar vi 5-10 grader. Min fot 90 grader. Jag kommer att kunna vrida min höft någonstans, kanske 35 grader, sen är det stopp.
min fot i 40 grader. Jag kommer att kunna vrida min höft någonstans kring 40-45 grader mot de tidigare 35 grader. Det är 5-10 grader skillnad. Det är enormt mycket, det är mycket kraftutväxling jag kan få. Så det Victor nu ska få visa här är hur vi jobbar ut ett X-step. Så han kommer egentligen bara stå i en fota. Disken framför. Power pocket, kliv fram. Sträck ut arm. X-step. Kolla min position på foten. Härifrån behöver jag egentligen göra precis samma sak det jag gjorde när jag gjorde standstill. Kliva ut. Och rotera höft. Jag behöver inte göra någonting med min arm. Min arm är ju redan utsträckt. Den har jag sträckt ut från powerpocket. Den har jag sträckt ut när jag tar första steget. Viktigt att tänka på. Här är min arm utsträckt. När jag tar X-steppet behöver jag inte göra någonting med armen. Det är när jag behöver tänka på att positionera foten. Kliva ut. Vrider tillbaka höften. Och härifrån har vi den här tajmingen vi jobbar på. Vrider ut. För mig. Visar det där. Lite snabbare tempo. Power pocket. Neutral. Steg fram. X-step. Rotera. En gång till, lite snabbare. Varsågod Victor. Ja Victor, vi har en fot där var startpositionen. Så. Power pocket. Höger fot fram. Samtidigt som jag sträcker bak. Som sträcker ut armen. Det är bara armen som sträcker sig ut. Så. Där någonstans. Precis. Steg ut. Där. Och nu såg vi vad Victor gjorde, han var lite snabb i höfterna, så att de ställer X-step igen. X-step. Så här där. Här var Victors arm utsträckt, så tar han sista steget ut. Där. Nu när han har planterat foten, kan höftrotationen komma. Där. Och sen. Det vanligaste man gör här är att man har ett för bråttom. Som jag sa, likadant med blicken i tennisen. Man är här framme innan man ska träffa bollen, man har ingen aning vart den är någonstans. Det är likadant när man kommer ut i sitt X-step. Då hinner man knappt sätta ner foten. Så ska man in med allt det. Då drar man iväg disken, man har ingen aning vart den kommer att sticka iväg någonstans. Lugnt och sansat. Här, sätt ner foten, sätt ner foten. Där kan man höra på i podcasten, kedja ut. Etablera kraften. Kraften etablerad, rotera höft. Ut. Det här kanske snackar om en millisekund, men det är fortfarande, annars kan vi lika gärna bara, okej, okay, jag kommer aldrig kunna hinna göra någonting med höfterna mer än att jag ska rotera dem med ur. Jag vill ha en motrotation. Så steg ut. Nu överdriver vi lite grann, men det behöver inte gå snabbare än så. Steg ut, X-step, bam, höft. Visar igen lite snabbare. En gång till. Steg ut, X-step. Varsågod. Det känns ju så hackigt om man gör det så här. Men det är som du säger, det går ju på så kort tid då du gör det med fart. Precis. Och det här de pratar om, som till exempel de pratar om Danny Lindahl, han säger så här smooth is far. Vi delar upp de här rörelserna, då kommer det bli hackigt. Men hur ska man träna annars? Vi kan inte köra allting på en gång, då blir det inte smooth. Precis. Prova igen. Den foten. Steg ut. X-step. Steg ut. Höft. Ja, blir ju där. Här känner vi någonting viktigt, ett problem med koordinationen. Man ska flytta tyngden. Så vi sa ju när vi körde standstill, 70-30. Precis. Här kommer man ju ner. Då har man ju all vikt på fem i foten. Och sen flyttar man över. Här kommer man igen, den foten.
känner du vad du gör fel? Ja. Ser du vad han gör för fel, Tommie? Han låter aldrig viktförflyttningen komma. Nej. Så att när Viktor nu tar sitt första steg här, X-step, när han sätter ut sitt sista steg, då har han all vikt på bakifoten. Han så fokuserar på den biten. Vi vill ju ha all vikt på framfoten, sen flyttar vi över den. Jo, det kändes bättre, men just det här med att du lägger allting på vänster först och sen över, just när med att etablera kraft här och sen över mig. För det här är problemet, om jag lägger all vikt på min bakerfot här, all vikt på mig, lite grann. Hur ska jag kunna vrida över höften här? Den är ju redan tillbaka. Jag lägger fram den för att vrida tillbaka. Och det här man hela tiden jobbar med, det är lika lätt som att liksom göra det här. En vanlig bicepscurl. Jag kommer aldrig att slita av med armbågen. Aldrig ska man inte säga det. Men genom att snärta ut den. Det finns ett skydd. Gummibandseffekten. Min bicepsmuskel kommer att skydda armbågen omedvetet. För min bicepsmuskel vill inte gå av. Så när jag snärtar ut armen så här, då kommer min biceps automatiskt att spänna tillbaka. Om jag utnyttjar den rörelsen genom att aktivt viljemässigt, precis när min biceps vänder, spänna åt, då får jag några procent extra. Och det är likadant här. Skulle jag stå här, dött. Här är alltså död. Ingen gummibandseffekt. Och så ska jag svinga igång. Jämfört med att få gummibandseffekten. Får man några procent extra. Paus. Mm. Du har ju fuskat lite grann med Tommie. Kände du att du var tillbaka i det gamla? Ja. Tommie, han har ju lite förkärlek här att ta väldigt vida steg, så vi ska ta lite fuskhjälp här. Vi ska ta hjälp av linjer på golvet som Tommie ska få ha som riktlinjer. Och genast blev det mycket bättre. Känns det där? Bra. Ja, och varför pratar vi om linjer här nu? Tommie drog ju precis iväg ett jättebra kast innan kameran var påslagen. Och sen det första kastet han gjorde sen var han tillbaka i det gamla. Därför sätter man ut riktmärken. Och det vi gjorde för Tommie är att vi satte ut två linjer. För Tommie, han gillade att gå väldigt, väldigt vitt. Som Viktor flyttar sig lite framåt. Tommies problem. Senare orange linjer är det hans utgångspunkt. Det Tommie gjorde är att han gick väldigt, väldigt, väldigt snett. Och han klagade även på att han fick en rounding i sin reachback. Ja, om man går snett, då kommer man också få en väldigt sned reachback. Man tycker att man har rundat. Och det här som är farliga när man till exempel gör som en del backar in i ansatsen. Eller tänker att man ska gå förbi sin arm. Okej, jag ska gå förbi min arm. Ja, just det, disken ska dit. Rakt fram. Men min arm pekar 45 grader åt fel håll. Jag svingar runt här. Jag måste kompensera, vilket gör att jag kommer antingen få en early release eller en anhyzer. För att inte få en rounding. Whoop. Eller så släpper jag den för tidigt. Och så blir det en spikehyzer av det hela. Och därför ska man undvika att tänka på att det ska vara jättelång reachback. Jättelång reachback. Det är en lång och rak reachback. Det är inget fel på att den är lång och rak.
Eller att jag ska backa in i den. Att jag ska gå förbi min egen arm. Jag ska gå förbi min egen arm. Ja, nu har jag gått förbi min egen arm. Det är inte en vak reachback. Vak. Är det här vakare? Är det här vakare? Det raka är väl att jag vill att den ska gå rakt. I riktning. Och det vi gjorde för Tommy då. Att vi satte ut två riktmärken till linjer. En orange linje och en svart linje. När han går in, steg in, för den svarta linjen, för kastriktningen. En, X-step, två. Här har vi en vak reachback. Long reachback, jag behöver inte längre än så. Det där skulle jag inte kalla en vak reachback. Kasta riktningen ditåt. Det är en vak reachback om jag kastar vak mot Victor som är kameraman. Ja, då är vi tillbaka i mitt vardagsrum och det ni har fått se var Backhand Basics. Tanken är att vi ska fördjupa oss mer och mer avancerat längre fram i den här seriens avsnitt. Vi tar väldigt gärna emot frågor. Och eller förslag om innehåll. Men att du Tommy vill säga några ord. Och det är att ni ska rätta in er på kedja ut på valfri kanal, Spotify, Acast eller någon annan RSS-läsare. Stöd kedja ut podcast, Sveriges enda podcast om discgolf, bli Patreon och lyssna gärna också på mitt avsnitt biomekanik. Där får ni lite djupare teoretisk genomgång. Viktor han har gått i det men han kommer fram längre fram i år. Tack!